5, 4, 3, 2, 1, kör! Vänster 4 plus, Nybe 3 plus. Höger 3 plus över krön 60. Höger 5 över krön till vänster 2 minus 40. Kort vänster 5 till höger 4 minus över krön 50. Sen vänster 3 plus, öppnar och nyper något. Höger 3. Vänster 3 minus, kinks. 80. Höger 3, öppnar. Lång, nyper över krön. 50. Vänster 5. Höger 6, öppnar över lyft. 80. Kort höger 3 plus. Vänster 3 över krön 30. Kort vänster 4 över krön till höger 5. Vänster 2 minus. Uppen honor höger. Vänster 3 plus, nyper något 80. Höger 3 plus, öppnar över krön 80. Höger 3 över krön. Vänster 4 30. Höger 4 plus, halv lång, nyper 3 plus, 30. Vänster 3. Höger 5 minus, 80. Höger 4 minus över litet krön till kort hårnål vänster. Och uppen höger 1. Och vänster 2 minus. Höger 6, 40. Höger 5 minus över krön, öppnar halvlång och nyper till 2, halvlång. Sen vänster 2 minus, 100. Vänster 4 plus, nyper 3, håll in över krön, 60. Höger 6 över krön, vänster 6, höger 4 plus, ner över krön, nyper minus och öppnar och nyper något, 80. Kort höger 6, 40, vänster 4 minus över krön, till höger 4 minus över krön, 80. Krön omgående höger 2 plus. Vänster 4 minus, öppnar halvlång över krön. Håll höger över krön, 180. Vänster 4 minus och höger 2 plus. Vänster 3 minus. Höger 4 minus. Vänster 5. Höger 3 plus, nyper. Vänster 2 minus över krön, 40. Vänster 5 minus, höger 3 plus, nyper 2 plus, 60. Höger 4 till vänster 3 minus. Höger 4 plus, 50. Vänster 4 plus, öppnade över krön, 120. Höger 3 plus, nyper minus. Vänster 2 plus. Höger 2 minus. Vänster 3 plus, 80. Vänster 4 minus, öppnade över litet krön, 80. Vänster 5 minus. Höger 5 över krön, 80. Höger 4 nyper minus över litet krön, 50. Vänster 4, 40. Sen höger 3. Vänster 2 minus. Höger 5 minus, nyper. Krön vänster 4 minus, 60. Vänster 5 minus, 60. Höger 3, halv lång, öppnade, nyper minus.
Vänster 3 minus. Höger 4 plus, håll vänster över krön 30. Höger 4 minus, sten in är 60. Sen vänster 4 plus, håll in över krön 40. Höger 4 minus över krön 60. Vänster 4 plus, nyper minus. Höger 4 minus. Vänster 5 minus öppnar till krön ner 40. Och vänster 3 nyper minus 50. Sen höger 2 plus. Sen in där. 40. Höger 5 minus till vänster 6 över krön 60. Vänster 4 minus nyper 30. Höger 3 plus öppnar över krön. Vänster 6 40. Höger 4 över krön öppnar lång och nyper över krön 150. Vänster 5 minus. Nyper över krön 100. Vänster 5. Höger 6 80. Vänster 5 halv lång nyper minus. Lång nyper 4 plus. Höger 5 över krön. 30 vänster 5 minus 50. Kort hår 0 höger här. Sen vänster 2 plus. Höger 4 nyper 3 plus 40. Höger 3 över krön 40. Höger 4 plus. Vänster 5 minus. Kort höger 5 över krön. Och vänster 3 plus öppnar och nyper 2. Höger 5 minus. Vänster 4 över krön 80. Vänster 5 minus över krön 50. Höger 6 över krön till vänster 5 minus 30. Höger 5 minus. Vänster 5 100. Höger 2 före hus. Bro till höger 3 plus. Till höger 2 plus trångt. Uppe vänster 1 bakhus. Vänster 1 här. 100. Hit ett krön. Höger 3 plus. Till vänster 3 minus, sten ytter över krön 50. Vänster 3 plus över krön 30. Kort höger 3 plus. Till vänster 3 plus över krön 30. Vänster 2 40. Vänster 5 minus över litet krön till höger 3 nyper till 2. Vänster 3 40. Höger 4 minus, vänster 5 minus, höger 4 minus, krön ner, vänster 2 30. Höger 5 över krön, nyper 4 minus 30, vänster 3 minus 30. Höger 4 100, över bro. Sen höger 4 minus 40. Kort vänster 5, höger 6, 50. Höger 5, minus 60. Och krön omgående höger 1, minus till vägskäl här. Vänster 3, genom bom, upp 60. Vänster 5, 40. Krön höger 5, minus 50. Krön till kort höger 2, plus. Höger 6 över krön 50. Kort vänster 4 plus 40. Höger 3 plus 40. Vänster 4 plus över krön nyper 3 plus.
kort höger 5 minus 40. Vänster 3 plus 50. Höger 4 plus över krön 60. Litet krön till höger 2 nyper minus. Och öppnar lång och nyper något. 120. Vänster 3 över krön nyper minus. 60. Öppen höger 1. Öppnar 50. Sen öppen vänster 1. 40. Höger 5 halv lång över krön 80. Vänster 2. 50. Krön vänster 3, nyper 2, 80. Höger 3, öppnar och nyper något, 100. Höger 6 över litet krön, 80. Höger 5 minus över krön, 60. Höger 5, 100. Vänster 4 minus, 40. Vänster 2 minus öppnar. Till krön 30. Höger 3, 30. Vänster 3 minus i sänka. Höger 5 minus. Vänster 5 minus upp 50. Höger 5 minus över krön 50. Och genom bom och vänster 3 plus 120. Höger 2, 50. Vänster 1 i väg, skäl 80. Vänster 5 minus över litet krön, nype 4 plus 40. Höger 4, 60. Krön 50, höger 4 plus. Vänster 6 över krön 60. Vänster 5 80. Vänster 5 minus 40. Höger 5 över krön nyper minus 80. Vänster 2 nyper något. Höger 5 150. Vänster 5 över krön och upp 40. Höger 5, 60. Höger 2 plus, öppnar den nyper något. Vänster 2, 60. Vänster 4, kinks 80. Sprätt kort höger 2 plus över grön. 100. Kort höger 4, 100. Vänster 3 plus 60. Vänster 4, 30. Kort krön, höger 4, nyper minus 50. Krön 40, tvärhårnad vänster vägar. Vänster 4 minus 80. Höger 4 plus över litet krön 40. Höger 4 över lyft uppnår och nyper minus. Vänster 3, 30. Vänster 5 minus till höger 5, 40. Krön höger 4 nyper 3 till 3, 40. Höger 6 över litet krön 100. Höger 5 över gupp 30. Och vänster 4 minus öppnar halv lång och nyper något över krön 50. Höger 60 kort vänster 4 plus över lyft. Vänster 4 minus. Höger 4 plus 30. Kort vänster 3 plus.
till höger 3 minus genom bom, öppnar den ypper över krön 50. Vänster 6 över krön till höger 2 minus 80. Vänster 6 över krön 100. Vänster 2 minus över krön. Till höger 3 plus, öppnar den nyper 2. Vänster 4, nyper 2 minus, öppnar den nyper över krön. Nyper 2. Jävlar! Satan!